Cultural Adaptations är ett EU-projekt mellan fyra länder. Så det är Skottland, Irland, Belgien och Sverige som var och en har en process, ett utforskande hur konstnärlig kompetens kan hjälpa till att hitta nya lösningar för klimatförändringarna. Alltså hur vi hanterar klimatförändringarna, vi kallar det adaptations. Så i Sverige då så har vi Ulrika Jansson tillsammans med Poseidon och kretslopp på vatten som ska hitta nya dagvattenlösningar kring en gård här på Hisingen. Ja, vi ska uppleva platsen tillsammans på ett fördjupat sätt med alla sinnen. Man kan säga att vi ska destabilisera våra upplevelser av platsen för att komma djupare in i en förståelse. Vad är det här för en plats som vi har att utgå ifrån? För att vi nästa workshop då kunna jobba vidare med idéer och förslag som på något vis har en verklig förankring i den här platsen och inte bara är idéer som kanske skulle passa bättre någon annanstans. Jag hörde långtradare, personbil, tåg och en fågel kvittrade till plötsligt. Jag hörde någon stor lastbil eller något som körde över ett gupp. Men det är ju intressant att tänka på om vi jobbar med ljudbilden i trädgården här. Vad har vi att konkurrera med? I find that the further we go into the project, the more we hear about the artist's way of thinking. And I have a lot of like aha moments that I think, oh, I have to take this back home. And also inform my colleagues. So we either have to be the victim to rising seas, to heavier rainfalls, to heat waves, etc., which will have really negative consequences. Or we have to think about how do we redesign our places proactively, very, very differently, and at scale and quite quickly. Culture and adaptation partners, information about how you've worked together, and like things that have come out of that, things which your hopes, your dreams, your fears, your wishes, etc. Once you've written something down, you're allowed to come round the corner and put it on the flip chart paper. Climate change is the most pressing issue of our day, and it's essential that culture has a role to play in this, both to reflect and adapt to the changing impact that our climate change will have on our world, but also to explore how culture can contribute to a society that is going to have to change everything. So the last few days are a crucial part of an action research project. So the purpose, the function is all about learning. And personally, I have learned so much about Gothenburg, the city, its aspirations, its culture, but also about the ways in which we can work together and the uniqueness of a region within a global context. Något sånt där, för att det, och precis, i vanliga fall pumpar vi ju vatten, men det är inte aktuellt här. Dagens övning har varit väldigt bra tycker jag. Den har gett väldigt mycket bra konstruktiva lösningar. Även om vi i alla våra processer försöker plocka med då, boende, hyresgäster, brainstorming i början och inte vara för snäv, så är ju ändå just i det där brainstormings avsnittet då som man kan säga att konstnären kanske kan ta ut svängarna lite till än vad vi brukar göra då. Så det är väl den stora skillnaden. Man börjar någonstans långt ut i en abstrakt nivå men fångar upp viktiga små signaler kanske och känslor som när man närmar sig de konkreta lösningarna sen får väldigt stor betydelse. Jag ser framför mig att det kommer bli en fantastisk gård där det kommer att vara en plats man vill vara, oavsett om det regnar eller om det snöar eller om det blåser. Till och med så att när det regnar kanske man har lust att gå ut för en gångs skull, med tanke på att det regnar en tredjedel av året ungefär i Göteborg. Ja, nu har vi tagit fram skisser och det blir en multifunktionell mötesplats för djur och människor med fokus på gröna, blå, sociala och estetiska värden. Nu så ska vi helt enkelt fortsätta att försöka genomföra det här. Am I serious to go further and try to get that money? And then we'll see if we have succeeded. And I think we have. Thank you so much.